Det är lördag morgon och du har precis gått på ditt pass när larmsökaren ringer. En ung kvinna är allvarligt skadad i en trafikolycka. Hon är på väg i ambulans och när hon kommer in kommer hon att mötas av ett team. Och om hon ska överleva så måste teamet fungera optimalt. Patienten har ett begränsat tidsfönster där vårt omhändertagande kan göra skillnad på liv och död. Vi har genomfört ett par enkla förändringar i vårt traumaomhändertagande som gör att vi utnyttjar det tidsfönstret bättre och ökar hennes chans att överleva. Jag heter Wilhelm Wallqvist och är traumaansvarig överläkare på SUS. En svårt skadad patient ska inte behöva vara på akutrummet längre än 15 minuter. Det är svårt, men erfarenheten från andra traumacentrum visar att det går att uppnå och det visar att kortare tid på akutrummet leder till en ökad överlevnad. Här kommer en överblick över några av de sakerna som gör att vi kan komma ner i den tiden. Det här pitstoppet går oerhört fort. Det är ingen slump. De är ett team som har övat tillsammans. De står redo och väntar och alla vet vad de har för en uppgift. Dessutom så jobbar de parallellt. De kan inte byta 4 däck på under 2 sekunder om de gör en sak i taget. På samma sätt är det vår uppgift att vara redo och arbeta parallellt. Vi ska hitta problemet, göra precis de åtgärder som behövs för att stabilisera vitala funktioner och sen ta patienten vidare. På SUS har vi arbetat om vår plan för hur ett traumaomhändertagande ska gå till och vem som gör vad. Den här planen måste du läsa och förstå om du ska vara med i teamet och ta hand om traumapatienter. I den nya arbetsordningen har teamledaren en mer aktiv roll än tidigare. Teamledarens funktion är att ha en överblick, koordinera arbetet, tänka på nästa steg och fatta beslut. Det innebär att alla åtgärder som inte ingår i grundplanen beslutas och kommuniceras ut av teamledaren. Det första teamledaren gör är att hålla en sign-in. Det är trevligt om alla presenterar sig, men det viktiga är att bekräfta att alla teammedlemmar är på plats. Akutsjuksköterskan drar sedan det vi vet om fallet och teamledaren lägger upp sin preliminärplan. Är all utrustning på plats? Behöver vi ringa någon mer? Har vi gjort allt vi kan för att vara helt redo och ta emot vår patient? Patienten rullar in genom dörren och nu ska teamledaren skaffa sig en ögonblicksbild. Ambulanspersonalen ska rapportera, men teamledaren har rätt att fatta beslut att påbörja arbetet direkt. Om det finns ett uppenbart hot om livet som måste åtgärdas akut. Yttre arteriell blödning, traumatiskt hjärtstopp, ja ni fattar. ABCD känner alla igen och många har fått lära sig att vi får inte gå vidare till B förrän vi är klara med A och så vidare. Det gäller inte längre. Vi behåller fortfarande konceptet A, B, C, D, E, men nu angriper vi dem på ett annat sätt. Patienten ska undersökas parallellt och av den som har störst kompetens på området. Narkosläkaren bedömer luftvägen. En undersköterska klipper av kläderna. Undersökande läkare bedömer torson. En akutsjuksköterska sätter infart och ortopeden bedömer bäcken och lårben samtidigt. Teamet gör flera saker samtidigt under överseende av en teamleader. Den första undersökningen ska gå snabbt, utan avancerade åtgärder. Det är vår primärbedömning, eller primary survey. Sen rapporterar var och en sina fynd, helst i ABCD-ordning, till traumaledaren som fattar beslut hur problemet ska lösas. Vi ska göra rätt åtgärd i rätt ordning för att rädda patienten, eftersom rätt åtgärd i fel ordning kan vara livsfarligt. Vi går tillbaka till fallet med kvinnan som kom in efter en trafikolycka. Narkosläkaren är orolig över snarkande andning. Undersökande läkare rapporterar misstanke om en ventilpneumotorax och ett lågt blodtryck. Ortopeden rapporterar att det finns ett stort hematom över låret och att bäckenet är misstänkt instabilt. I det tidigare konceptet hade patienten kanske intuberats först. För denna patient hade det inneburit en risk för cirkulationskollaps vid intubationen och att hon hade fortsatt blöda från lår och bäcken under tiden som thoraxdränet sattes. Nu ska vi göra rätt åtgärd
i rätt ordning för att rädda patienten. I vårt fall beslutar teamleadern att den undersökande läkaren ska avlasta ventilpneumotoraxen med ett thoraxdrän, samtidigt som ortoped och undersköterska sätter på en bäckengördel och reponerar låret och akutsjuksköterskan tillför blod. Narkosteamet kan förbereda för en intubation under tiden. Vi åtgärdar B och C parallellt och väntar med A tills det kan göras säkert. Vi kan göra flera saker samtidigt och rätt åtgärd i rätt ordning räddar liv. Nu är det dags att reevaluera. Vi har identifierat problem och försökt åtgärda dem. Har vi lyckats? Behöver vi göra något mer? Baserat på reevalueringen fattar teamledaren beslut om vad som är nästa åtgärd och kommunicerar det tydligt till teamet. I vårt scenario hade det kunnat vara: vi har kontroll på A och B, men trycket är fortsatt lågt. Vi ska stockvända och därefter bege oss till operation så snart som möjligt. Innan patienten rullar från akuten måste den spännas fast. Övervakning och syrgas flyttas till britsen och infusionerna säkras. De här åtgärderna ska påbörjas så snart som möjligt efter att preliminärplanen lagts fram och är framförallt en uppgift för teamets sjuksköterskor och undersköterskor. Men alla med en hand över hjälper till så att det här inte orsakar onödig väntan på slutet. Omhändertagandet på akuten avslutas med en sign-out. Teamledaren sammanfattar A till E, säger vad som är huvudproblemet och berättar om vad som ska ske och vilka som behövs för det. Eventuella åsikter från teamet som kan förändra handläggningen och som inte kommit fram tidigare kan lyftas här. När det är gjort kan patienten föras till nästa instans som kan vara operation, CT, IVA eller en avdelning. I vårt scenario överlevde patienten tack vare att hon mötte ett team som stod redo, som arbetade parallellt och som tog henne till operation på inom 15 minuter. När du ska jobba på akutrummet behöver du veta vad din uppgift är och hur teamet jobbar. Då kan du vara med och se till att nästa patient som kommer in också får den bästa vården.